Hej och välkomna till Teopolitik. Mitt namn är Andreas Eriksson, politisk nörd, statsvetare och i allmänhet någon slags besserwisser. Idag är det nyårsafton! Jag har ingen aning vad det är för dag när ni ser den här videon. De spränger definitivt någonting utanför, vilket jag känner fungerar precis lika bra som en timestamp. På grund av dagen till ära och så vidare så har jag också en flaska av vad jag föredrar att tänka på som valchampagne. Nej, förlåt, det är förstås Teopolitik fortfarande, så i min hand har jag en kopp av... Jag har absolut ingen aning om det. Jag har en kopp av den. Den luktar lite lätt av vanilj. Och jag hittade den i skafferiet i den stuga i Varberg som jag lånade över helgen. Idag ska vi prata om John Saller. John Saller och hans RAS-modell är i alla fall vad vi ska prata om idag. RAS står för Receive, Accept och Sample. Och är i stort sett John Sallers modell för hur man övertalar människor eller får människor att byta politisk åsikt. Känner ni laddade? Jag är laddad. Jag är laddad. Jag har trots allt valchampanj! Jag menar, jag är laddad! RAS, Receive, Accept och Sample, är alltså en modell för hur människor först uppmärksammar och tar till sig politisk information, sedan accepterar den, och slutligen använder den här informationen när de formulerar sin åsikt om ett politiskt fenomen. Det här bygger på en del kommunikation och psykologiforskning som antyder att människor inte riktigt går runt med massa åsikter i huvudet hela tiden, utan snarare bildar en åsikt utifrån vad de vet om ett fenomen, i stort sett varje gång de blir tillfrågade om vad de tycker om det här fenomenet. Receive, Accept, Sample ska vi nu gå igenom bokstav för bokstav. Vi börjar alltså på R, Receive. Att ta till sig information enligt Sallers modell går i stort sett ut på att man blir bombarderad av information eller letar upp den och därmed alltså får tillgång till den. Det är lite enkelt, kan man tycka. Det finns dock ett par hinder. Den viktigaste saken Saller pekar på är faktumet att människor med mer politisk uppmärksamhet och politisk kunskap och större politiskt intresse är mycket mer benägna att ta till sig politisk information. De är till exempel människorna som läser ledarsidor eller debattsidor. De här är människorna som varje gång de kör förbi en valaffisch tänker, vad är det här partiet har skrivit nu? Samtidigt så finns det en annan grupp människor, en större grupp människor som är ganska kraftigt politiskt ointresserade och ganska politiskt oinsatta, som jag har pratat om i en tidigare video. De här människorna missar ofta politisk kommunikation överhuvudtaget. De letar inte själva upp den. Och det här är människor som kanske inte ens märker att man har lappat deras brevlåda i en valrörelse för att det försvinner med all annan reklam. Det här är människor som kanske behöver se en, två, tre, fyra, fem valaffischer innan de faktiskt tänker på vad det står på dem. Och det här påverkar också hur och på vilket sätt man kan övertyga de här människorna om att ändra åsikt och rösta på ens parti. Men innan vi går in på detaljerna så ska vi gå vidare till A. A som i accept. Att acceptera och ta den information man tar till sig och uppmärksammar och inkorporera den i stort sett i sin världsbild eller sin bild av hur politik eller ett fenomen fungerar. Det här är lite intressant för att den fungerar ofta som en moteffekt mot receive. Det är nämligen så att de människor som är mer politiskt uppmärksamma och intresserade tenderar också att vara ganska dåliga på att acceptera ny politisk information. Detta eftersom de i regel har väldigt mycket tidigare information i bakhuvudet att tillgå som säger emot eller som på andra sätt kan användas för att tränga bort den nya informationen. De är alltså svårare att övertala, ofta för att de vet mer eller har mer föreställningar. Ett toppexempel här är att politiker själva är några bland de mest svårövertygade människorna någonsin. I shit you not, det finns med i Sallers bok. Som ni för övrigt kan se länk till nedan. Så, vad innebär då det här? Jo, det innebär att ju mer du vet, desto svårare att övertyga dig, trots att du är mer uppmärksam på kommunikation. Det innebär också att ju mindre politisk kunskap och intresse du har, desto lättare är det att den lilla information du tar del av faktiskt övertygar dig. Dels för att du inte har lika mycket naturligt motstånd i form av tidigare kunskap, och dels för att den utgör en större andel av den totala politiska information du någonsin tagit del av. Och då kommer vi förstås till S, sample, eller att hämta kunskap ur minnet och omvandla det till en åsikt. Här ser vi ett par stycken saker som är väldigt intressanta som händer. För det första så vet vi att mer kunskap tenderar att oftare vara det du plockar fram ur minnet. Det vill säga, om du oftare och oftare blir bombarderad och tar till dig ett budskap, så kommer det här budskapet eller den här informationen oftare ligga till grund för din åsikt. För politisk kommunikation är det här väldigt viktigt, för det innebär just att du som kommunicerande politiker, som parti eller kandidat eller någonting, du vill se till att så många som möjligt av dina potentiella väljare har så mycket som möjligt av den information du vill att de ska ha i bakhuvudet hela tiden. För det gör större sannolikhet att deras åsikt är den du hade hoppats att den skulle bli. Det finns också mer information som
får ta över för en gammal information, till exempel ny information om något du redan har en åsikt om, eller information som säger emot något du tidigare trodde på, men som du har accepterat för att övertalningen var bra, är ju förstås mer benägen att dyka upp i din skalle än den gamla informationen som den har ersatt eller börjat tränga undan. Betyder också att det att övertyga någon påverkar faktiskt vad de tycker, självklart. De här sakerna, alltså det man nyligen övertalar folk till och det man de har mycket information av, är alltså det som är mest sannolikt grunden till deras nuvarande åsikt. Vad kan vi som politiker, eller ni som politiker och jag som statsvetare, eller alla som politiskt intresserade, då överhuvudtaget dra för slutsatser av det här? För det första så en ganska bra och lämplig slutsats är att en affisch gör ganska liten skillnad. De som är politiskt insatta nog att notera den är också politiskt motståndskraftiga nog att inte köpa allt som ni skriver på den. De som är mindre politiskt motståndskraftiga och intresserade kommer ofta missa den, och det kan som sagt ta ett stort antal affischer och lappar och allt möjligt innan de noterar det och ändrar sig eller påverkas av den. Det här betyder också att politisk kommunikation är kumulativ. En affisch gör ingen större skillnad, en folder i deras brevlåda gör ingen större skillnad, en reklamvideo på internet, eller för den delen i TV nu för tiden, gör ingen större skillnad. Men många videor, många affischer, många lappar kommer göra att många av de särskilt lite mer politiskt oinsatta, de läser dem och tar till sig dem och accepterar det ni har att säga. De lite mer politiskt insatta behöver också många försök, för att det är då du har chansen att verkligen få fram den poäng som skulle övertyga just dem. Det här visar också varför till exempel den största, eller alltså den typ av kampanjande som per försök gör mest skillnad, är att prata med människor face to face, till exempel genom att knacka dörr eller ringa upp dem. För att då, dels så är det svårt för dem, om de är politiskt oinsatta, så att ignorera dig, du står framför dem och pratar politik. Dels, om de är politiskt motståndskraftiga, så har du en större möjlighet att bemöta deras argument och diskutera med dem tills du får fram precis den politiska poäng som de inte har en stark motstånd mot och som kan få dem att ändra sig. Det här är förstås väldigt viktigt, men kom ihåg att det är också mycket, mycket jobbigare att gå runt och prata med väldigt många människor face to face. En affisch vid en motorväg kan nå alltså tiotusentals människor. Att knacka tiotusentals dörrar kan ta en hel valrörelse. En annan viktig slutsats som man måste tänka på är att man alltid tävlar med andras kommunikation. Inte nog med att du sätter upp dina affischer och försöker få folk att ändra sig. Dina motståndare sätter upp också affischer, försöker få folk att ändra sig eller försöker få folk som tidigare röstar på dem att behålla den politiska kunskap och de utgångspunkter som de hade förra valet, och därmed också fortsätta rösta på dem. Människor är, ja, det blir liksom en kamp om väljare mellan de olika partierna, så det räcker inte bara att spamma folk, för det kommer alla andra göra också. Det blir en dragkamp. Du måste vara bra på att kommunicera, du måste göra det mycket, och du måste hela tiden se till att hitta ett sätt att komma runt vad dina motståndare säger, hitta ett argument som är bättre än deras. Kommunikation och valkommunikation blir inte bara en fråga om spam. Slutligen så behöver man tänka på en sak till. Om du driver valrörelse, om du driver personvalskampanj eller någonting, så visar Sallers modell en sak extremt tydligt. Du måste börja tidigt och du måste börja mycket. För din kommunikation ska ha tid att uppmärksammas, den ska ha chansen att övertyga folk. Folk ska se den lagom många gånger för att ändra åsikt efter den. Och den ska vara där gärna innan motståndarna börjar kampanja, för då har du chansen att vrida människors åsikt lite mer åt ditt håll. Se till att de tar sig lite mer av din information och använda deras inneboende resistens mot motståndarna istället. Så tidigt och mycket är en bra idé. Och med det så vill jag bara säga gott nytt år. Så ska jag ha ett gott nytt år med min kopp te och min valchampagne! Fast nu blir det ju inget extra val, så ja, gott nytt år!